Hola. Min nummer är Håkan Siljehag. Nu ska vi på något väldigt konstigt. Alltså, de ska trumma. Trumkonsert. Nu är vi... Och sjunger. Men just nu sjunger de, men sen ska de trumma. Nej, och så härliga. Trummor och sång. Ja. Okej, då ska vi på trummor och sång. Jag trodde det var bara Hanna sa förut att de skulle trumma politiskt och utmana grupper av varandra. Det gör de. Okej. De sjunger, men det är candombe. Candombe. Men det här är, Hanna, vi har ju ett, det här är ingen videodagbok. Det här är en videodagbok. En Montevideo-dagbok. Ja, vi är i Montevideo nu. Så nu har vi nått våra... Så långt vi kanske kommer i Uruguay. Vi har åkt långt bort i regnkatastrofen och nu är vi tillbaks i huvudstaden. Och vi väntar nu på imorgon att kunna åka en buss tillbaks till Buenos Aires. Eller båt. Eller flyg. Men det är så många som vill åka så vi får inte plats. Men vi får se. Kan inte du finna pappas frittaståndet också? Det är fint. Vänta, ni ska få se dem som trummar också.